Hur stor är den här ackumulatorns elektromotoriska spänning, alltså EMS? Och här får vi då se i uppgiften att vi har en ackumulator. Där ansluter man enbart en voltmeter med mycket hög resistans och då går det ingen ström i princip genom voltmetern. Voltmetern visar 6,15 volt och där har vi vår EMS. Så jag kan bara skriva här svar. Akkumulatorns EMS är 6,15 volt.